Smart Build Environment är en långsiktig satsning för att förändra samhällsbyggnadsprocessen. Och vi tror att digital teknik och med verktyg kan hjälpa till att göra det här mycket snabbare och hållbarare. DIGSAM är en del av Smart Build Environment med olika fokusområden. Inom DIGSAMs arbetspaket så har jag ansvar för arbetspaket 5 som handlar om inspirationsseminarier där vi ska hjälpa de här 9 kommunerna som är med att hitta nya metoder och verktyg för att bli bättre på digitala processer. Och ett av de områden som vi tittar på speciellt är parametrisk design inom stadsbyggnad. Där Robert Alexander har tittat på olika aspekter där man kan väldigt snabbt få bra analyser, bra svar och kanske en hållbar planering på ett väldigt enkelt sätt. Parametrisk design är en del av computational design, vilket innebär att man löser designproblem med hjälp av datorer. Och parametrisk design är ett sätt att finna och lösa problem med hjälp av mätbara faktorer och variabler, så kallade parametrar. Men när man pratar om den byggda strukturen så kan exempel på parametrar vara en byggnads höjd, bredd eller djup. Men också faktorer såsom buller, solinstrålning och vind. Och det här är en process som imiterar den mänskliga förmågan att dela upp ett komplext problem i mindre delar som är lättare att lösa var för sig. Det är så kallat algoritmiskt tänkande. Och det finns många fördelar med den här typen av teknik, men den kanske huvudsakliga fördelen är att man snabbt och effektivt kan framställa och utvärdera ett stort antal lösningar genom att ändra värdena på de ingående parametrarna. Hur kan man då använda parametrisk design i stadsplanering? Det finns egentligen oändliga möjligheter att använda sig av parametrisk design i stadsplanering. I tidiga skeden som ett skissverktyg, men även i senare skeden där man gör analyser. Man kan även då generera flera olika förslag och jämföra dem mot varandra utifrån de ställda kraven som vi har valt på projektet. Man kan även optimera utformningarna som tar hänsyn till omkringliggande byggnader men även klimatet runt omkring, vilket då skapar en mer hållbar arkitektur. Att ha en parametrisk modell ger även möjlighet till flexibilitet. Man kan ändra i tidigt och ändra i senare skeden i processen utan att någonsin egentligen påverkas negativt. Alltså skapar vi en mer levande modell att använda oss av parametriska verktyg. Jag ser ganska stora möjligheter med parametrisk design i stadsbyggnad och kanske framförallt inom mitt eget område som detaljplanering och inom bygglov där vi har möjlighet att skapa ett bättre beslutsunderlag, mer rättssäkert, med helt enkelt bättre grunddata och bättre testad data. De viktigaste parametrarna att studera det är en väldigt svår fråga att ställa för det finns så otroligt många parametrar som man skulle kunna testa, men idag har vi till exempel vi har buller, vi har socioekonomiska faktorer, var rör sig folk, trafik och så vidare som jag tror kommer vara väldigt viktigt.